Ja, sannolikt blir det ett mycket kärt återseende när de gamla väl inskrattade figurerna från scen och olika tv-serier återuppstår. För nu har Anders Eriksson och Aftershave plockat en bukett av sina galna gubbar som släpps ut på Sverige-turné efter en uppstart på Kaj 7-8 i Göteborg. Hallå där, ja. Namnet är El Paso. Ämnet är stand-up-komedi. Ni vet, det är nya roliga. Kommer in en gubbe, står upp hela tiden och röker dessutom. Inomhus på en krog 2010. Får man inte? Jo, det får man om man är stand-upare. För då är man fräck i käften och gör vad man vill. Apart! Apart! Röka! Hej då, ses sen. Ha! Jag heter Einar. Arg. Jag heter Sigrid. Och jag ska hälsa till dem där hemma. Hej! Ja, jag kallas för Robinson Fritte, fast jag heter inte det. Fast jag var med i ett program som de spelade in på 70-talet som handlade om Robinson. Fast det var en tävling då om jag skulle stå ut. Och jag bor i Länsmansgården och jag har ett instrument som jag ska spela en signaturmelodi till en känd film på. Ja, så någonting. Hej, jag heter Assar Schreiber. Jag är expert i geometri. Jag gillar algebra och formler och all kind of mathematics, as we say. Vetenskap. Yeah.